Hej alla barn! Det är jag, den röda pandan Pukkins. Idag är det julafton! Hej på er! Vet ni, tomten har varit här med alla julklappar. Vad säger ni? Ska vi öppna dem? Ja! Nu öppnar vi julklapparna. Oj, vad spännande! Undrar vad som finns i min julklapp. Oj, en sjungande mussla. Precis vad jag ville ha. Har ni sett vilken stor julklapp jag har fått av tomten? Ja, precis vad jag vill ha. Titta vilket fint paket. Undrar vad som finns där inne. Wow, en saxofon! Det har jag alltid önskat mig. Oj, vilket fint paket, och det är till mig! Ja, vilket roligt rymdskepp! Ja, nu är äntligen min tur att öppna. Vilket gulligt gosedjur. Jag ska sova med den i natt. Nu ska jag öppna min julklapp. Undrar vad jag har fått av tomten. Wow, en speldosa. Den är perfekt. Jag älskar julen. Den är så mysig. Nu vill jag öppna min julklapp. Nämen, trummor. Så himla bra. Nu ska jag öppna min julklapp. Äntligen är det min tur. En kam, precis vad jag önskat mig. Fast vänta nu, jag har ju inget hår. Jag får önska mig en peruk nästa år. Nu är det jag som ska öppna min julklapp. Oj, vilken häftig klocka. Precis vad jag behövde. Ja, nu är det min tur att öppna. Vad spännande. Yes, en skateboard. Vad häftigt. Nu har vi öppnat alla julklappar. Och det är dags för oss att mysa och äta julgodis. Så vi får ses en annan dag. Hej då och god jul! God jul! Hej då!